Sådär ja, nu hoppas jag att alla hör mig här. Vi ska vara varmt välkomna allihopa till den här snabbkursen i allemansrätten. Jag heter Per Bengtsson och jag är projektledare på SLU, Centrum för naturvägledning. Och CNV, Centrum för naturvägledning vid SLU i Uppsala, det är ett kunskapscentrum och en mötesplats för naturvägledare. Om någon funderar över vad naturvägledning är egentligen, så handlar det om att sprida kunskap om känsla för naturen. Och allemansrätten är förstås en viktig del utav det. Vi är två från CNV här idag. Det är jag, Per Bengtsson, och min kollega Katrin Jöns Hammarlund. Vill du säga någonting? Hallå. Hallå. En kort beskrivning av upplägget. Det är så här att det här är en snabb kurs förstås i allemansrätten för dig som möter människor i friluftslivet. Och vi håller på i en timme fram till 17.30. Och vi är så otroligt glada att ni alla är med. Det är guideföretag, destinationsbolag, friluftsorganisationer, studieförbund, vandrarhem, naturrum, kommuner, länsstyrelser och många andra som är med just nu. Och den här snabbkursen i allemansrätten, den handlar förstås om att kortfattat ta upp allemansrättens grunder, rättigheter och skyldigheter och bjuda på en hel del exempel. Och upplägget är att Sanja Kurusovic och Nils Hallberg kommer att leverera en massa matnyttigt i en halvtimme. Och sen så kommer de svara på frågor från er, både som ni skrivit tidigare och som kommer in nu under seminariet. Och på slutet så kommer vi dra lite tips om kommunikationsmaterial. Och lite av tekniken då. Seminariet spelas in och ingen kommer synas i det utan vi som presenterar. Så ni behöver inte vara nervösa om vi har en bad hair day idag eller så. Och ni kommer få powerpointsen direkt efter seminariet. Och det finns en sån här chattfunktion, en Q&A. Och där kan ni gärna skriva frågor som kommer till oss som vi tar upp efter presentationen som kommer snart här. Och kursen, nu ska jag snart lämna över, kursen den hålls av två av Sveriges starkast lysande stjärnor på allemansrättshimlen, Sanja Kurusovic och Nils Hallberg från Naturvårdsverket. Så välkomna allihopa, hoppas ni ska få en riktigt bra timme här och så lämnar jag över till er, Sanja och Nils. Ja men tusen tack! No pressure, Nils. No pressure. Tack så jättemycket. Jag heter som sagt Sanja Kurusovic, jobbar som handläggare på Naturvårdsverket och främst hanterar frågor kring allemansrätten. Och Nils, vem är du? Jag heter Nils Hallberg. Jag jobbar på Naturvårdsverket som miljörättsjurist. Sitter stationerad i Östersund där våren inte har kommit lika långt riktigt än. Jag jobbar med lagar och regler som kringgärdar och styr i viss mån allt detta med allemansrätt, det som finns omkring och friluftslivet i stora drag. Så kan man säga. Mm. Just det. Vi ska ta med er på en resa helt enkelt. Resa genom allemansrätten. Så jag börjar dela min skärm. Får vi se här. Nu hoppas jag att skärmen syns. Som sagt är det en snabbkurs. Och vi börjar. Håll i hatten, sitt i båten så kör vi helt enkelt. För vad är allemansrätten? Jo, det är den begränsade rätt som var och en har att använda annans fastighet. Framförallt genom att färdas över den åtminstone till fots och under kortare tid vistas på den. Nyttjandet får inte gå så långt så att fastighetens ägare eller annan med särskild rätt till fastigheten, till exempel en nyttjande rättshavare, tillfogas nämnvärd skada, olägenhet eller ekonomisk skada. Allemansrätten är sedan 94 inskriven i en av Sveriges grundlagar, närmare bestämt regeringsformen, andra kapitlet, 15 §
fjärde stycket, där det står att alla ska ha tillgång till naturen enligt allemansrätten oberoende av det egendomsskydd som grundlagen föreskriver. Och sen så står det även om allemansrätten i miljöbalkens 7:1 där det står var och en som utnyttjar allemansrätten eller annars vistas i naturen ska visa hänsyn och varsamhet i sitt umgänge med den. Det här är lite vad allemansrätten är om man tittar liksom rent juridiskt. För allemansrätten är i övrigt oreglerad. Det finns alltså inga lagregler som anger dess innehåll. Det vill säga, vad får man göra och vad får man inte göra? Ja, men hur funkar det då? Vadå, det är ingen lag, men det är en grundlag. Herregud, förvirrande. Det är ju så att allemansrätten grundas på sedvana. Och som sagt, innehållet är inte bestämt i lag, men trixet är att den kringliggande lagstiftningen sätter gränserna. Och då är det framförallt brottsbalken och skadeståndslagen som kan komma i fråga när man liksom går lite för hårt åt och beter sig på ett sätt som stör och förstör, så är det liksom i annan lagstiftning som man kan då hamna. Men det finns också lokala skillnader, kan finnas lokala skillnader i bruk och sedvanor, och allemansrättens faktiska möjligheter och gränser kan därför variera över landet och den kan förändras över tid. När man pratar om allemansrätten så är det, brukar vi prata om att det finns tre viktiga faktorer att tänka på som på något sätt kan ge en hjälp i att tänka, vad ska jag tänka på i den här situationen? Vad är det som i och med att den skiljer sig åt, den är inte så tydligt reglerad, det finns liksom inte alltid ett svar, det här är rätt, det här är fel, så här ska du göra, det här får du inte göra. Så finns det tre faktorer som vi tycker är viktiga att lyfta i sammanhanget av att få förståelse för allemansrättens liksom kärna och innebörd. För det är ju så att allemansrätten fungerar bara om vi alla tar ansvar för att bedöma vad som är okej i en viss situation. Och det ställer faktiskt ganska stora krav på mig som nyttjar allemansrätten att göra den här bedömningen. Och då är frågan, vad är det då för faktorer? Jo, dels så behöver man tänka lite så här. Okej, jag har hamnat på en plats. Vad är det jag har runt omkring mig? Platsen är en viktig faktor att ta hänsyn till. Vad är det för typ av natur? Finns det bebyggelse runt omkring? Finns det någon jag kan störa? Någon som kanske vill ha lite lugn och ro? Eller kanske till och med hålla väldigt mycket avstånd? Finns det till exempel betande djur som jag behöver ta hänsyn till? Så platsen är en faktor som man måste ha med sig. Kanske är det här ett skyddat område jag har hamnat i, och då finns det ju särskilda föreskrifter som jag behöver kolla upp. Där allemansrätten är begränsad. Platsen är en viktig faktor att ta i beaktning när man funderar kring vad är okej och vad är inte okej. Sen har vi själva aktiviteten. Vad är det jag ska hitta på? Hur många kommer vi vara? Är jag själv ute och vandrar i skogen? Är en sak? Är vi flera som vandrar? Eller till och med rider eller cyklar? Tar oss framför skidor och så vidare. Vad är det jag behöver tänka på? Hur länge kommer jag kunna stanna på den här platsen? Där det finns kanske lite hus, är det okej att tälta, exempelvis. Så aktiviteten är ju också en faktor att fundera kring. Och hur den då kan påverka. Och slutligen så har vi tidpunkten. Vi har ju årstider, naturen förändras med årstiderna. Och för att inte tala om, vi har ett avlångt land, så det ser olika ut i olika delar av landet. Och till exempel nu på våren så blir det ju extra viktigt att visa hänsyn mot naturen och djurlivet. När det är extra känsligt och djuren får sina ungar. Då kanske det är så att jag behöver göra avkall på vissa
eller undvika vissa saker just under den här tiden på året. Och andra tider är det helt okej. Så även den årstiden kan vara bra, eller tiden att tänka på är just att ibland kan det vara blötare i markerna, ibland är det torrare, och då kan det också behövas visas annan typ av hänsyn när man besöker naturen. Och då den här kringliggande lagstiftningen som jag hela tiden pratar om. Jag nämnde ju brottsbalken som en sån som är viktig för uttolkningen. De bestämmelser som har störst betydelse för uttolkning av allemansrätten finns då i brottsbalken. Men, och där pratar vi lite om tagande av olovlig väg, om hemfridsbrott, egenmäktigt förfarande och så vidare. Det finns många andra lagar. Sen finns det lagar också kring exempelvis skyltar i naturen, förbudsskyltar i naturen eller stängsel som värnar allemansrätten. Att man får inte sätta upp en privat skylt hur som helst just för att man ska ha tillgång till naturen. Så det är de här grejerna som liksom... som ni ser här listade, och det är ingen uttömmande lista, som man kan som är den här då kringliggande lagstiftningen. Och därutöver så kan även länsstyrelser och kommun och polismyndigheter med stöd av lagar och förordningar utfärda lokala ordningsföreskrifter och trafikföreskrifter som då kan påverka friluftslivet och allemansrätten. Men sen så har vi ju också rättsfall och prejudikat, och de är få när det gäller allemansrätten som rättslig huvudfråga. Det finns några rättsfall som ni ser på listan här, Badbryggefallet, Forsränningsfallet. Allemansrätten omnämns i andra rättsfall också, men där är den inte en huvudfråga. Och att det finns få rättsfall har ju i viss mån att göra med att allemansrätten är odefinierad i lag. Så det blir liksom som en cirkelsluten där. Men då är ju frågan lite grann, Nils. Jag tänker att jag ska ge dig ordet, så får du berätta lite, liksom djupdyka lite i det här med den kringliggande lagstiftningen. Mm. Det där är, de två bilderna ni såg innan här var ju bara en radda med jobbiga laghänvisningar, och det är enbart för att peka på det faktum att vi har en skog av lagstiftning runt omkring att ta hänsyn till. Det finns dock ett par viktiga distinktioner man måste göra om man tänker marken i Sverige i stort. Så har vi liksom mark som är per definition allemansrättsligt tillgänglig jämt och alltid. Och sen har vi mark som kanske är skyddad på olika sätt och vis. Och där gäller det att hålla isär. Vad är skyddat? Vad är inte skyddat? Allemansrätten gäller ju oftast i de skyddade områdena. Med skyddade områden menar jag i första hand naturreservat och nationalparker. Men sen har vi fågelskyddsområden. Det kan vara förbudet att gå i land på någon ö under några veckor på en sommar eller vad det nu om det vara. Men där finns det regler som bestämmer hur man får bete sig. Och det är till förmån för att skydda djurliv, natur och växtliv. Det är därför det finns skyddade områden. Och det är ganska noga. Och i de här skyddade områdena så har man också möjlighet, där har vi liksom legala juridiska möjligheter att faktiskt inskränka och begränsa och styra allemansrätten. Och det gör man ju då genom att för varje individuellt unikt område kan man besluta om de föreskrifter som behövs för att manövrera trycket på marknyttjandet så att det fungerar. Och ser man ur ett allemansrättsligt mer besökarperspektiv så kan det ju vara i att du får inte tälta kanske in i ett visst område överhuvudtaget. Eller du får bara tälta i högra hörnet. Du kan elda bara där det är färdigställda eldplatser och så vidare. Eller att man plockar bort vissa typer av aktiviteter som cykling och ridning får bara ske på vissa områden. Eller inte alls. Eller,
och så. Så att där kan man ut efter skyddsbehoven skräddarsy hur allemansrätten faktiskt får användas då, och också att den går att begränsas. Så att håll noga reda på vad som är skyddat och vad som inte är skyddat. Det är kontentan av den här bilden. Förbudsskyltar, det är ju något som vi ser. Man får skilja på skyltar som är behöriga skyltar. Där man varnar för, se upp för stupet, tjuren är livsfarlig, gå inte in i hagen. Sådana här saker som varnar för reella faror, det är ju naturligtvis helt okej. Okay. Men man får inte sätta upp skyltar som skriver ut att det är otillåtet att vara inne på ett område. Så här, privat mark, privat brygga, här får du inte vara. Den typen av skyltar som avvisar folk från områden där allemansrätten rent faktiskt gäller. Det kräver ett tillstånd från kommunal myndighet. Skylten här på bilden är ju riktigt okej. Alltså beträde i odlad mark. Det finns ingen rätt att gå över en växande åker. Där får man inte vara. Så en sån där skylt kräver inget tillstånd. Men många gånger kommer de här gränspuckarna. När kan man ha en skylt där det står privat? Här får du inte vara och inte. Och i många av de fallen så kräver det alltså ett kommunalt tillstånd för att få sätta upp en sån skylt. Då är det ju kriterierna just att det ska vara betydelse för friluftslivet. Så att det där är ju en prövning man får göra i den kommunala nämnden som berörs och avgöra. Är skylten berättigad eller inte? Men man kan alltid ställa sig frågan när det dyker upp den här typen av skyltar. Är den här skylten berättigad? Är den prövad och beslutad av behörig myndighet? Och bör man kanske fundera över, är det rätt eller fel? Och då får man skicka frågan in till den berörda kommunen för att få liksom ett svar. Mm. Stängsel och diken kan ha en likartad effekt, framförallt staket och stängsel. Där kan man ju många gånger stänga av stora naturavsnitt som gör att det blir svårt att komma in och ut överhuvudtaget. Och ibland är ju alla stängsel kan ju vara helt behöriga. Man håller djur, man ska ha sina får och kor och vad det nu är för djur man behöver stängsla in. Eller i andra fall kanske stängsla ut också då, för att det inte ska vara angrepp från rovdjur och annat och sådär. Och det är ju helt okej. Okay. Däremot kan man inte sätta upp ett stängsel bara för att jag har en strand här på min tomt och jag gillar inte turister. Så att den typen av stängsel bara för att stänga ute folk, det fungerar inte riktigt. Kommer frågan kring stängsel och igenbomning av naturen, då kan man resa frågan till länsstyrelsen och då finns det en paragraf i miljöbalken som möjliggör att man kan bedöma det aktuella stängslet. Är det så att stängslet, det finns behov av att ha ett stängsel på platsen, då kan man ändå kanske besluta om att det ska vara som på bilden här, det ska finnas en passage. Allemansrätten fortsätter här bakom den här lilla spången och man kan fortsätta ner mot havet som man ser där borta. Djuren smiter inte ut, men det måste finnas en öppning i staketet så att säga. Då kan länsstyrelsen besluta om att finns ingen öppning, då kan man förelägga om att en sån öppning ska göras. Ser länsstyrelsen att staketet enbart är för att ta bort allmänhetens tillträde, ja då kan man till med beslut om att hela staketet ska tas bort. Så att man får en rimlig avvägning mellan markägarens intressen och friluftslivets. Tagande av olovlig väg, ja det är ju en av grundparagraferna det här. Som Sanja sa så är ju en av grundläggande rättigheterna att man får röra sig runt på annans mark utan att be om lov med stöd av allemansrätten, och tillfälligtvis får man stanna upp på någon annans mark. Det är det som gör att vi kan sätta upp ett tält exempelvis. Men i det här med att man då tar lovlig väg över annans mark, så måste man vara petnoga med att inte ta olovlig väg. Och olovlig väg, det blir om man
går in på åken här på bilden och går rakt ut i växande gröda. Där får man inte vara om man inte har fått explicit lov av markägaren att trampa runt på åkern. Man kan inte gå in i någons privata tomt eller över någons privata tomt. Eller in i planteringar där det växer grödor. Sen finns det en juridisk liten konstruktion här och det är eller över annan äga som kan skadas. Då lägger man in det man kallar för skaderekvisit. Alltså att då får man tänka efter att trampa in här. Får det möjligen negativa effekter? Blir det problem och skador av att jag faktiskt tar väg just här? Då är det också förbjudet att göra. När det gäller avgränsningarna i den här paragrafen, som sagt, och det går vi in på sen, det är ju tomt och där med hemfridsintresse. Planteringar är ganska uppenbart vad det är, dock inte skogsplanteringar där man har satt ny ung skog och skogsplanter. Det räknas som en sån här annan äga. Så där kan man bara försiktigtvis gå om man vet vad man gör och inte riskerar att trampa på planterna så att det blir skador. Så annan äga, där har vi den här skaderiskbedömningen som kommer in. Mm. Hemfridszon är ett av de svårare begreppen i hela den här konstruktionen. Det är området som ligger närmast där folk bor, om man ska hårdra det. Där har man ju en frizon, där ska det få vara privat, där ska man inte behöva ha besökare som kommer nära in på, utan det är ett privat område. Ni ser att det finns ett par rättsfall listade där med olika meter. Vi höll på under några antal års tid och försöka resonera ut hur långt ut från ett hus måste man vara då för att det ska vara liksom säkert och bra. Och vi kommer fram till, nu täcker inte det här in allt, men man kan gå ner någonstans från 15-18 meter upp till 125 meter. Och det blir inget bra sätt att generellt hantera frågan. Utan det man kan landa i att det här är ju helt avgörande av vart står huset, hur ser terrängen ut runt omkring huset. Den här bilden som vi ser, det är väldigt öppet landskap, kan man ju ana. Om jag går flera hundra meter bort här så kan man ju uppfatta att där går ju du och trampar. Du syns, du kan uppfattas som att du kommer för nära in på det privata. Då får jag kanske hålla ett stort avstånd. Kommer jag in bakom en granhäck i tät skog i en klippskreva men befinner mig 50 meter från ett hus, ja, det kanske går bra att jag går där så länge jag inte spelar trumpet samtidigt eller för väldigt oliv. Men tassar jag bara förbi så kanske jag inte ens märks. Så det hela är ju väldigt situationsberoende och därför måste bedömningen ske i varje enskilt fall. Sen ser vi ju rätt mycket nu att för att komma ut till all den här allemansrätten, så alla har ju inte förmånen att bo med allemansrätten rakt utanför farstukvisten, utan man kanske inte ens kan cykla utan man får ta bilen eller bussen eller tåget eller till och med flygplan eller hur man nu transporterar sig för att komma fram. Om man ska parkera eller man kanske husbils- eller husvagnssemestrar för att åka runt och fiska eller för att fjällvandra eller besöka skärgården eller vad man nu vill göra. Och vi ser en hel del trassel och händelser runt om i landet av att när man ska liksom parkera upp sin husvagn för kvällen, att man vill ju stå lite vackert och snyggt. Man svänger av vägen lagom antal meter och gillar upp där och fram med grillen och så vidare. Eller sommartid att man måste ut, känner man i naturen, med en fyrhjuling eller något annat form av trängfordon för att släpa ut packning och allt vad man nu har. På vintertid i den landsändan där jag bor så åker vi ju en hel del snöskoter när vi har några meter snö på marken. Och man kommer lätt och man kommer långt ut i naturen.
Vi ser en ökning av detta med elcyklar. Det är en trend, framförallt på mountainbike-segmentet, att man kan cykla med lite assistans. Kommer man ju längre, det blir trevligare på alla sätt och vis. Men en grund där att ta med sig, det är ju att aldrig glömma bort då att allemansrätten är icke-motoriserad. Det finns inget stöd för att färdas med någonting som har en motor och hävda allemansrätt samtidigt. Så det är en väldigt viktig distinktion. Precis. Ska se här. Och allemansrätten, den är ju kopplad till den enskilda individen. Det är den det gäller. Men det finns inget som hindrar att även... Det har ju en stor betydelse för vår vistelse. Och det finns liksom inget hinder för att man som friluftslivsorganisation eller naturturistföretag nyttjar allemansrätten förutsatt att man då håller sig inom ramen för allemansrätten. Och därför tänkte vi förklara lite grann det här med organiserad verksamhet. Hur funkar det? Och där Nils, tänker jag att du får fortsätta berätta lite om hur funkar det liksom när man är en grupp eller man är ett naturturistföretag som vill ta ut en grupp i naturen. Vad gäller då? Jo, det här kan man ju konstatera då. Som ni såg från början så hade vi en bild som hette liksom det finns få rättsfall och så var det ett par tre stycken listade. Vi har väldigt få rättsfall som sagt som styr och som vi fortfarande liksom använder som grund för vägledning och information kring allemansrätt. Men det här som kallas för forsränningsfallet är ju ett av dem som fortfarande är högaktuella då. Det hörs ju på namnet vad det rörde sig om och den här forsränningsaktiviteten i det enskilda målet, det blev för mycket verksamhet på en enskild markägares mark. Markägaren stämde företagaren som körde forsränning för att det blev förslitningsskador kring det här vattendraget. Och då konstaterade högsta domstolen, och det är ju liksom längre än så tar man sig inte i svenskt rättsväsende, att nyttjande av någon annans mark inom ramen för allemansrätten, det får inte ske på ett sånt vis att det blir nämnvärd skada eller olägenhet för fastighetsägaren eller någon annan med rättigheter på fastigheten. Nämnvärd skada, då får man ju förstå att någon typ av liksom skada. Sätter jag upp ett tält blir det ju alltid en gul fläck efteråt på morgonen. Eller går jag över ett gräsfält så kommer grässtråna att ligga ner. Det kanske är en skada som är lokal och ytterst marginell. Den är inte nämnvärd. Men någonstans klättrar man in i vad som är en nämnvärd skada. Och där ligger taket. Över det får man inte gå. Sen sa man en viktig sak. Det var som Sanja berättade från början här, att det här är en rätt som tillkommer var och en av oss enskilt att utöva allemansrätten. Men man uttalar också att den kan också utövas av flera personer tillsammans, alltså i organiserad form, under förutsättning att gruppen som helhet håller sig inom ramen. Det får liksom inte sticka iväg. Men är man en organiserad grupp eller ett gäng så att säga ihop och man håller nivån under det här med nämnvärd skada och olägenhet, ja då är det okej. Däremot om ett sånt här kollektivt gäng tillsammans, det man gör ihop innebär påtaglig skada eller olägenhet, ja då får man inte använda allemansrätten så. Då kräver att man trillar över i en avtalshantering med den berörda markägaren och så vidare. Och sen som slutkläm så drar HD till mig också då att det spelar ju ingen roll heller om man tar betalt här i den här gruppen. Det är ett guideföretag som är ute. Det är en kommersiell grund för verksamheten.
ibland kan det snarare peka dem på liksom utgöra en möjliggörare för att folk ska kunna komma ut och bli hjälpta ut och få uppleva trevlig natur. Att man köper in sig på en guidad tur och så vidare. Och det ser man inte heller som något hinder. Och det här är ganska smart, för att då tänker man inte att liksom, det är inte organisatoriska formen. Det är inte om det kostar pengar eller inte att vara med. Utan man ser till aktiviteten, platsen, tiden och skadepotentialen. Och det är kärnan liksom. När man kan vara 100 pers och inte göra någon skada eller störning och det går hur bra som helst. Eller man kan vara 2 personer som beter sig väldigt olämpligt och det funkar inte. Så att det här rättsfallet håller ju faktiskt än idag då, i många delar. Ja, det får räcka kring forsränningsmålet tror jag. När vi är inne på organiserat får man ju fundera igenom vem är det som är arrangör av en organiserad verksamhet. Och det är den här arrangören är den som liksom tar initiativet, bjuder in, planerar, styr upp. Och på något vis kanske håller ihop aktiviteterna, eventen och det som ska hända punktvis ute i naturen. Och här har vi ju en otroligt bred skara av aktörer. Det är allt från ideellt buret, friluftslivsorganisationer och diverse miljöorganisationer. Det med communities är ju på stark frammarsch. Man tänker liksom Facebookgrupper och Instagram-initiativ och det växer fram andra former för att sprida och organisera och se till att det händer grejer ute i naturen. Offentligt organiserade, man bara tänker skolans friluftsdagar. Det är en rätt stor del av Sveriges barn som får fördel av att kunna komma ut och ta del av och lära sig om friluftsliv och om allemansrätt och annat. Och så har vi hela den kommersiella sektorn då, där näringslivet, och vi pratar i Sverige om att besöksnäring och turismen är nästa stora basnäring. Krävs en god grund för att kunna expandera den och dra den nytta som kommersiell naturturism kan ge till kanske framförallt glesbygdsområden och att liksom den här tanken på att hela landet ska leva, då är det en enorm resurs. Och då har vi de kommersiella aktörerna. Och som det står sist, liksom, att det spelar ju ingen roll om man nu är ideell eller Naturvårdsverket som jag är, eller om man är kommersiell. Sveriges lagar och regler gäller ju för oss alla. Så att det är lite grann kring arrangörsbegreppet. Och det här är en bild som är ganska bra som jag och Sanja brukar resonera kring. Man kan tänka på, vad har vi för parter där då? Det allmänna, det representerar ju jag och Sanja här idag. Vi är liksom regelverket, vi är lagstiftaren. Eller det är vi väl inte, men vi är de som ska implementera lagarna och ge råd och tankekraft kring hur man använder lagar och annat. Där ute finns själva marken som alltid ägs av någon. Vi har ingen herrelös mark i det här landet. Det finns diverse rättighetsinnehavare på markerna. Det kan vara rennäring, det kan vara jakt, fiskerätt. Det kan finnas en uppsjö med olika rättigheter som existerar även om någon annan formellt äger marken. Mellan det allmänna och arrangören får man ju tänka liksom att där är det mer där i form av håll reda på om ni ska in i ett skyddat område. Det finns lagar och regler och föreskrifter. Och precis här kommer vi nästa del in i det hela, va? Med markägaren får man fundera över att där kanske om man tänker sig en arrangerad form av verksamhet som går utöver vad allemansrätten medger. Då behöver man etablera en avtalsrelation med markägaren. Det är därför det står civilrättslig relation vid pilen där. Det är att då har du ingen allemansrätt kanske längre. Du behöver ha ett avtal, du behöver ha en överenskommelse med markägaren. Och det här är ju
man måste resonera utifrån störningar och eventuell påverkan och skador som kan uppkomma, va? Gentemot det allmänna där myndigheterna har ett uppdrag, det är ju att skydda liksom Sveriges natur lite grann. Så då får man ju fundera över vad kan påverkansgraden bli på hotade arter, eller om jag ska ge mig in i ett skyddat område. Det är viktigt att man tittar vad föreskrifterna faktiskt anger, för de finns ju där av en anledning. I relation till markägaren kan det vara att man stör markägarens nyttjande av sin egen fastighet. Hur påverkar man älgjakten första veckan i september på måndagen när de startar? Eller om man är för långt in på bostadshus och känner att det här behöver vi vara med vår verksamhet, eller att man kanske behöver gå över någons tomt för att komma åt ett attraktivt område och så vidare. Att man måste landa i överenskommelser med markägarkollektivet på något sätt i de situationerna. Så där ringa lite grann in pusslet. Och då är frågan också, då ska man ju liksom kommunicera det här på något vettigt sätt. Och det, Sanja, tänker jag att det är ju din lilla boll. Och berätta lite närmare om hur man gör på ett bra sätt. Just det, precis. Och det kommer jag ju göra. Men vi tänkte köra en liten sån här tack för uppmärksamheten och faktiskt släppa in lite frågor. Precis. Per, är du med oss? Ja, det är klart jag är. Och tack Sanja, tack Nils. Jag sa ju inledningsvis att ni var två av de klarast lysande stjärnorna på allemansrättshimlen. Jag tycker ni har bevisat det, för det här är ju en ganska diffus vetenskap, och ni har ändå gjort det ganska tydligt. Och vi har lärt oss mycket om skaderekvisit och till exempel fönsterlavsfallet. Det blir man ju lite nyfiken om. Sanja, om du vill, kan du stoppa delningen av PowerPointen nu? Så ska vi gå över till några frågor och svar. Jag har fått in jättebra frågor och svar från alla er som har anmält er och skrivit in, så vi ska ta några av dem. Och så har ju det börjat komma in i Q&A, så har det börjat komma in frågor som vi ska ta och plocka in sen också. Tyvärr så kan vi inte visa flera personer än vi som sitter här i sändningen, så att det funkar inte att räcka upp handen, och det har med sån här personuppgiftslagsfrågor att göra. Men är ni redo för lite frågepingis, Nils och Sanja, så börjar vi helt enkelt. Kör. Yes. Vad är då första fråga nummer ett? Vad är rimligt vad gäller plockandet av växter, bland annat blad från träd och kvistar eller skott från träd? Ja, vad är rimligt? Man kan ju säga så här att när det kommer till att plocka i naturen, det vi brukar kort sammanfatta det som, det är ju att man får plocka växter, bär och blommor som inte är fridlysta, är okej. Bär och svamp får man plocka en större mängd av, medans växter kan man tänka på liksom mängden, att man behöver inte länsa en hel äng på sina blommor, utan mer för husbehov. Sen så får man faktiskt inte ge sig på levande träd. Så kvistar, grenar från levande träd ingår inte i allemansrätten. Du kan helt enkelt inte plocka det. Och något som jag brukar liksom tillägga, som många inte tänker på, det är att man faktiskt heller inte får ge sig på döda träd. Träd som ligger ner är döda är också egentligen förbjudet att, i alla fall med allemansrätten som grund, att ge sig på och börja liksom såga av för sin brasa och så. Så det är väl ungefär så, skulle jag säga. Tack Sanja, vad bra. Och ett exempel på det man inte får plocka är ju då granskott till exempel. Stämmer det? Det stämmer, precis. För det räknas ju då inte som blad, utan det är snarare en liten del av grenen som man då inte får skada. Som ett litet. Utan då får man prata med markägaren i så fall. Okej, tack. Det var fråga nummer ett. Fråga nummer två då. Hur hantera markägarfrågor vid vandringsled? Och vilken rätt finns att bedriva verksamheter på en vandringsled? Och vad gäller för cykling på vandringsled? Ja, det är ju några frågor att besvara. Nils, känner du dig peppad? Ja, men anläggande av leder och hela den
biten. Det är ju liksom, det har ju att göra med relationen mellan den som vill ha leden och markägaren, så att säga. Så det är ju inte en renodlad allemansrättslig fråga. Merparten av de leder och stigar och annat som finns är allemansrättsligt tillgängliga. Det kan vi ju konstatera. Och det innebär ju att då får man väl både cykla och gå och rida och dra barnvagnen och promenera med hunden om man känner för det. Sen om det nu inrättas en led, det ingår ju också, vi pratar mycket om allemansrätt och rätt och rätt, men det kommer alltid en allemansskyldighet med på köpet, skulle jag vilja säga. Och då ingår det lite i paketet att kommer jag till ett ställe där det här är ett skidspår, det här är en vandringsled. Vill jag göra något annat? Jag kan ta hästridning i båda fallen. Börja rida i skidspåret eller börja rida på vandringsleden. Kanske man ska lämna företräde till det syfte leden faktiskt är skapad för. Det är liksom en sån här hänsynsinställning man kanske ska bära med sig när man själv är ute i naturen. Ställs det på sin spets, då får man ju börja fundera över vad finns det för kommunala och andra möjligheter att reglera olika trafikslag i form av lokala trafikföreskrifter, ordningsföreskrifter och så vidare, där man kan separera upp att vi rider till höger, vi går i mitten och vi cyklar till vänster. Så det beror lite på plats, ställe och spektrumet av vad man har för belastning och problematik. Och Nilsson, den här frågeställaren skriver, vilken rätt finns att bedriva verksamheter vid vandringsled? Det handlar då lite om organiserad. Har du något att kommentera vad gäller det? Ja, absolut. Det är grunderna i det här forsränningsfallet att vi kan bedriva organiserad verksamhet, vi kan bedriva kommersiell verksamhet. Sen om man börjar lopa den här verksamheten, att vi är där både tisdag, torsdag och lördagar, stora delar av dagarna, med väldigt stora grupper, om och om, vecka in och vecka ut, ja, då kanske man har börjat röra sig ur ramarna för allemansrätten och att det är en mer etablerad verksamhet som inte kan bedrivas på allemansrättslig grund, och då måste man fixa fram ett avtal med den berörda markägaren. Men brytningen mellan när man hamnar i den situationen eller inte, där finns det ju inget generellt svar att ge. Mm. Och för att tjata lite vidare om just den här frågan, för det är flera faktiskt som har ställt frågor som ligger ganska nära varandra, och jag såg även i Q&A:n här, vad gäller cykling på vandringsleden. Om man tar ett exempel att man har en led som är ganska känslig och så börjar personer cyklar där och det blir ganska stora skador. Hur ska man betrakta sånt förlopp? Men det är, alltså, ytterst ligger ju liksom, det ligger ju på den som sitter på cykeln eller på hästen eller som står i gummistövlarna att själv manövrera sin fritid och sitt allemansrättsnyttjande så att man inte ger upphov till skador. Så att det yttersta ansvaret ligger ju hos utövarna. Det får man ju aldrig glömma bort. Och ser man att det här börjar på gå för långt, då man får ju börja någonstans i änden om att försöka informera och göra folk medvetna om att nu har vi en bubblande problembild här. Och i bortre ändan av skalan, då är det ju polis, åklagare och domstolar som gäller ifall folk inte vill rätta in sig. Ja, men bra, tack. Men då går vi över till en annan fråga tycker jag, och det är, skriver den här, jag söker goda exempel på kommunikation kring allemansrätten där man använder nudging. Sanja, är det en boll som jag kan kasta till dig där? Det kan du få göra. Nudging, jo men det finns ett gott exempel, eller ett exempel i Stiftelsen Skånska Landskap har jobbat just på tal om cykling. Så har de jobbat med just istället för att förbjuda cykling i ett område så har man använt sig
av nudging som redskap för att underlätta för de olika grupperna som rör sig i området. Det är både cyklister och vandrare och så vidare. Att helt enkelt göra rätt i området och vad behöver jag tänka på som cyklist när jag rör mig i den här specifika zonen av det här området eller i den här zonen. Vad behöver jag tänka på som vandrare och så vidare. Så jag skulle tipsa om att kika lite på hur de har jobbat. Det finns seminariet som vi hade, Älgen i rummet, så berättade Stiftelsen Skånska landskap lite grann hur de har jobbat med det där. Så det kan jag verkligen tipsa om att kika på och lära sig mer om. Så nudging, det är ett effektivt sätt, kan det vara, att kommunicera de här frågorna, menar du? Ja, men precis. Jag tänker att det är ju ett sätt att uppmuntra till. Ingen vill ju känna sig som den som är den som gör fel. Och att bli liksom sådär pekpinnad åt. Och då kan ju en vänlig påminnelse eller helt enkelt genom information att få information om att så här tänker vi i det här området och tipsar om vad du kan tänka på för att visa hänsyn både gentemot andra som är i området, för den som äger marken och för naturen, och att liksom göra det lätt att göra rätt, klassiska som man brukar prata om. Så det kan, tänker jag, absolut kan vara ett av verktygen. Jättebra. Så lätt att göra rätt kan man knuffa för med nudging. Och som Sanja nämnde, tipset Älgen i rummet-seminariet, han fokuserar, tar upp väldigt mycket om olika sätt att kommunicera om allemansrätten. Bra. Då har vi en lite klurig fråga här som många har också. En väldigt vanlig fråga vi får vid turistcenter är vad man får tälta. Det är inte så lätt att svara på. Gäller ett naturreservat så brukar det vara tydligt på länsstyrelsens hemsida vad som gäller. Är det ett grönområde som inte är naturreservat kan det vara svårare. Det kan också finnas lokala föreskrifter från kommunen på vissa platser. Var hittar man bäst info? Alltså jag tycker att den här frågan är så fantastisk för den liksom ger svar på frågan på ett sätt. För då, det är ju liksom, man går ju liksom lite tillbaka till det här platsen, tiden, aktiviteten. Och precis som frågan, som det står i frågan, så är det ju, man behöver ju fundera lite kring vad är det för områden som människor är intresserade av att besöka och vad behöver de då tänka på när de besöker det här området. Och då tänker jag att det snarare just det som vi har pratat om tidigare, att fundera liksom kring att inte påminna om att tänk på att hålla avstånd till boningshus om det här rör sig om ett skyddat område, då kollar vi upp om det är särskilda föreskrifter. Och jag tänker också just det här att var det kanske inte är lämpligt om det är ett kulturlandskap som man ska besöka, så kanske att slå upp ett tält mitt i en betesmark med betande djur kanske inte lämpar sig. Så att det finns liksom, det är väldigt, väldigt svårt att säga liksom mer exakt. Informationen man kan hitta, det är ju på Naturvårdsverkets webb där vi bland annat har just var kan du slå upp ditt tält. Så där kan man ju också kika, men det finns liksom inte, det finns inte, varje situation är unik och har liksom ser olika ut. Och det beror ju helt enkelt på var de här personerna ska besöka för plats. Men att ha med sig lite det här att nu ska de åka till det här. Jo, men där vet jag att där finns det ju, där har de ju jordbruk med åkermark och det finns lite hus och sådär. Ja, men tänk på att liksom hålla avståndet och skicka en vänlig påminnelse. Ja, men tack. Det krävs alltså rätt mycket lokal kunskap för att kunna ge bra råd helt enkelt och möjlighet att kolla upp. Och det var en väldigt bra fråga, som många andra frågor. Vi har ju 92 deltagare här just nu i seminariet. Det är ju ganska fantastiskt, en sån här vacker vårkväll. Nu har jag en fråga till dig, Katrin, som är min sidekick från Centrum för naturvägledning. Hur kan jag lära ut allemansrätten för nyanlända på ett bra sätt? För det här är en fråga som du har jobbat mycket med. Just det, ja. Jag tänker att det bästa är att involvera målgruppen. Alltså vilka språk ni ska informera kring då.
vad har ni för stora språkgrupper just där ni bor? Kontakta de personerna. Du kan hitta dem på SFI-klasser till exempel eller andra mötesplatser för nya svenskar. Och involvera dem i era företag eller utbilda dem till naturvägledare. Och det finns flera sådana här projekt. Linköping till exempel, de ska utbilda naturvärdar, språkvärdar heter det, där man kan, de ska ut med tillsammans med kommunekologen och träffa folk i olika bostadsområden och sådär. Så involvera alltid målgruppen, igenkänningsfaktorn för nya svenskar som inte, men inte känner till allemansrätten överhuvudtaget och inte vet hur det är att vara ute i svensk natur. Om det står någon person framför mig som kan mitt språk så är det mycket lättare för mig att följa med dig ut och ta till mig av det du säger. Kontakta gärna oss på CNV om du vill veta mer. Och det finns en rapport som man kan ta del av med en massa tips som man hittar på CNVs hemsida. CNV.nu, eller hur Katrin? Ja, utbildningspaket för flerspråkiga naturvägledare kan ni söka på. Och så vi kan lägga in i dokumentationen också. Jättebra. Och nu Katrin, du har lite koll på frågorna i chatten, i Q&A. Vill du lyfta några exempel eller börja med något som du tycker? Ja, vi har fått in några frågor kring hur hittar man markägarna? Om jag vill göra någonting och få kontakt med markägarna, hur hittar jag till markägarna? Mycket Sanne bra fråga. Ja, den är inte alldeles enkel. Det lättaste sättet, alltså det man kan gå då, det är ju, det finns Lantmäteriet har väldigt bra, den här nya tjänsten Min karta. Kan man zooma in ända ner på lilla tomten där man bor så kan man lägga på fastighetskartan, då får man en fastighetsbeteckning. Och sen måste man vända sig till Lantmäteriet för att få reda på vem som faktiskt äger fastigheten. Så det finns ingen genväg in där, men några verktyg för att hitta rätt finns. Jättebra. Katrin, fler frågor? Ja, det är lite grann om träd. Alltså får man, inte, man får inte plocka granskott, men får man plocka löv? Och får man plocka kåda till exempel om man vill göra kådsalmen? Den här, just när det kommer till vad man får plocka i naturen så finns det en väldigt gammal lagparagraf i brottsbalken som är till skydd för markägarens intressen. Och där så står allt som man inte får plocka. Och vår tolkning, när vi liksom då tolkar vad är okej, då är det alltså allt det som inte står i lagen. Och det är där man då läser om det här att man inte får ge sig på döda liggande träd och så vidare. Och till och med kåda finns faktiskt med i den lagparagrafen. Så ska man liksom tolka det väldigt strikt så ingår det inte i allemansrätten. Jag vet inte om du har något att tillägga Nils. Nej, det är gränsdragningsproblematik där. Det är en väldigt, väldigt gammal ålderdomlig beskrivning. Men det är som Sanja säger att man får inte dras upp. Det är ollon och nötter och kåda och sånt som i ett gammalt bondesamhälle kunde vara en ekonomiskt värde. Och kanske inte är i dagsläget. Så jag menar, går man ut och knopplar av lite kåda på en granstam så tror jag ju inte att man hamnar i domstolen för det. Men tänker man så börja sätta i systematik att jag ska nog koka såna här kådsalva för såriga fingrar och göra 200 liter kådsalva, ja men då prata med markägaren. Grunden är väl ändå att vi pratar om det här med liksom att fokusera på vilt växande blommor, svampar och växter som finns som inte är fridlysta. Och man kan tänka sig att det egna plockandet man gör, det ska vara liksom årets frukt så att säga. När jag har plockat färdigt, då ska plantan eller växten i sig stå kvar där och kunna ge lika rik skörd nästa sommar. Så att jag inte förstör själva värdväxten. Och har man det som någon form av yttre gränslinje, att, ja, då hamnar man inte där med nämnvärd skada eller åverkan eller något som man inte riktigt vill göra sig skyldig till. Men Nils, det är en som också nämner det här med hasselnötter som de ofta får fråga om under guidningar.
kan du säga något? Hur många hasselnötter är okej att plocka? För det är ju egentligen inte okej. Nej, går man tillbaka till Magnus Erikssons landslag från 1350 eller 70-tal eller vad det är, så fick man väl ta en mössa eller en vante eller hur var nu som var måttet på den tiden. Men det finns ju inte inskrivet i lagstiftningen nu ett 700 år senare. Man bör inte plocka saker och ting som inte... Har de trillat ner på marken så fine, då kan man väl säkerligen plocka dem i rimliga mängder. En näve eller en mössa, men gå inte loss på det som växer och hänger på träden. Det kan ju vara en grundparameter att ta med sig. Härligt med referenser till liksom gamla lagar. Katrin, ska vi lyfta en fråga till? Vad säger du? Precis, för jag tänkte det som Nils sa där tidigare också, för vi fick en fråga om man får gräva upp växter, till exempel vitsippor, och ta med sig hem till trädgården. Då är det ett nej på den, eftersom då förstör man liksom moderplantan och misstänker då. Det är nej, att gräva på annans mark ingår inte i allemansrätten till att börja med, så att nej. Vi tar en fråga till, va, Katrin? Mm. Vi har en stor fråga om man som kommersiell aktör utstängs från skyddade områden. Alltså om jag som aktör vill ha guidade turer i reservat eller nationalparker. Alltså, tydligen så har Erik då, som har skrivit det här, haft problem att utföra sin guidning. Varför då? Får inte han göra det? Generellt går det inte att uttala sig om Erik har haft tur eller otur så att säga i det här. Men det är en fråga att hantera för förvaltaren av området. Vem är det som förvaltar? Är det Länsstyrelsen, är det kommunen eller är det i nationalpark där Naturvårdsverket är förvaltare? Då får man ju lyfta frågan inom den berörda förvaltarorganisationen och hantera den där. Mm. Det finns inga generella svar. Jag tror han är inne på det också, att det var väldigt svårt att få ett svar. Tack, Katrin. Har du någon sista kort fråga? Det är ju så spännande med alla de här viktiga frågorna som kommer upp, så kan vi... Annars så ska vi snart... Jag tror att vi fick med de flesta. Ja, men vad bra. Och tack alla ni som ställt frågor. Då ska vi gå över till, snart är den här timmen slut. Och då ska vi över till lite tips från Sanna igen på informationsresurser. Det finns ju så otroligt mycket bra kommunikationsmaterial om allemansrätten. Så man behöver inte uppfinna allt själv. Kan inte du dela din PowerPoint igen, Sanna, så... Om du hade någon där. Om det finns information. Det är verkligen en hel del. Och jag tänkte avslutningsvis tänkte jag bara tipsa om några sådana. Ni har ju allemansrätten.se. Där finns ju samlad information. Grundinformation. Man kan ta texten rakt av. Använda sig av den. Som sagt, kan det varje enskilt fall är unikt, så man kan, om man känner att man liksom inte får svar på sin fråga, så är det just för att man måste bedöma i varje enskilt fall. Men mycket finns där. Vi har även ett spännande, någonting som vi kallar allemansrättsblocket. Allemansrätten är en vägledning. Det är en grej som man kan beställa på Naturvårdsverket, som Centrum för naturvägledning har gjort. Ett fantastiskt block som man kan använda när man är ute. Både som en fusklapp inomhus. Vad gäller? Och så står man får inte och lite resonerande sådär. Men man kan också ta det med sig ut och använda när man guidar eller när man vägleder. Och ska berätta om allemansrätten ute i naturen. Vi har projekt som har fått bidrag för information om allemansrätten. Och det finns, nu börjar den här listan bli längre och längre och längre på organisationer som har fått bidrag och har gjort fantastiska projekt, tycker jag. Här nämner jag några stycken. Svenskt Friluftsliv har gjort filmer, likaså har Naturskyddsföreningen gjort på olika språk. STF har också jobbat mycket mot de mindre barnen, och sen även vissa har ju liksom fokuserat på en specifik målgrupp, som exempelvis Sportfiskarna, där man har tagit fram filmer till målgruppen just fiskare. Och allt det här finns faktiskt sammanställt i en rapport på Centrum för naturvägledningsweb. Där har de också gjort ett jättebra jobb med att liksom sammanställa. Och det är liksom skuret på olika sätt. Antingen är det så här, oh, men det här är bra för dig som är naturvägledare. Då kan du läsa vad du kan hitta
olika typer av informations- och kommunikationsmaterial. Eller så, ja, det är liksom fullt i rapporten. Vi har även dokumentationen från Älgen i rummet, det stora seminariet i början på året som vi hade, där vi bland annat pratar till exempel om nudging, som jag verkligen rekommenderar att ni kikar på. Jobbar man med turister, och nu är det ju inte så himla mycket resande runt i världen, men är det så att man är intresserad av att förmedla kunskap om allemansrätten till internationella besökare, eller människor som pratar engelska eller så kan man kolla på Visit Swedens sida. Där finns det filmer om allemansrätten som man kan använda sig av, och även texter. Och slutligen så har vi precis lanserat en stor kampanj som heter Ta hand om varandra och naturen. Och där ni så finns ju det en blandad kompott av väldigt mycket material. Och några saker som jag kan nämna är att det bland annat finns material för sociala medier som man bara kan ta och så använda på sina sociala plattformar. Man kan också, det finns hänsynsfulla tips, en checklista som vi har skrivit ihop om goda exempel för friluftslivet. Och sen så finns det en inläggsbank. Så är man sugen på att informera, göra någon så här informationsride om allemansrätten och så har man inte tid, då finns det faktiskt färdiga inlägg som man bara kan klippa och klistra. Och behöver man lokalanpassa så kan man göra det. Så det kan jag verkligen rekommendera in och kika. Så in på Naturvårdsverkets webb, antingen in på www.allemansrätten.se eller på Ta hand om varandra och naturen. Där finns all information. Fantastiskt, Sanja. Och nu, hörni allihopa, är vi faktiskt i mål med snabbkurs för allemansrätten. Hoppas ni har haft en bra timme. Vi kommer skicka ut ett mejl med lite informationsresurser, bland annat det här som Sanja tipsade om alldeles nyss här. Och vi kommer också skicka ut en PowerPoint som ni fått kolla på. Och vi kommer skicka ut sen en utvärdering också. Och med det vill jag säga stort tack till Sanja Kurosovic och Nils Hallberg för den här presentationen, och till Katrin Jones Hammarlund för som min sidekick från Centrum för naturvägledning. Så ta hand om varandra och naturen, och lycka till nu i sommar med att berätta om allemansrätten, för det är en så otroligt viktig fråga. Det är så hett nu och det händer så mycket i naturen, och vi har så många besökare som behöver få hjälpas till rätta och hjälpas med information på olika sätt. Så lycka till allihopa. Tack. Hej ner. Hej då allihopa. Tack så mycket.